Och vi är tillbaka. Det var lite för bra väder för att inte filma det här. Yes! Klockan är... Klockan är 10. Klockan är 10. Det är lugnt. Vi upplever det man hemskt sällan upplever i fjällen. Nämligen de tre... Ja, de tre någonting. Vi får fisk. Det är sol. Det är byggfritt. Fan, det är byggfritt. Fortfarande. Det här är då lite nedströmskallplatsen. Jag har 20 meter, inte full. Fläktar lite grann som sagt. Så det är mycket fisk och strömmar. Det här är ungefär. Så har vi elchef på. Yes. Har näckat igång några läckra parkler. Vad har bjudit på till idag? Det är... Vad smått i ris kanske, men här gången är det med kantareller och kantarens. Sweet chili-såsen var ju annars... Sweet chili-såsen, sweet chili-lime, kommer att komma tillbaka. Det var en höjdare som vi säger. En brottarhet som vi säger. Sommarkål. Ja, kanske nästa års sommarkål. Och våran rookie har skött sig så jävligt snyggt eldat, men... Inflöding. Kommer. Ja. Nu är det som sagt pannan är på väg till elden. Dags att sluta. Vi driver runt och avslutar med läcket mot ljus. Ja du. Nu är det dags att sjösätta. Ronny, min vän. Filmar du här jävla eländet? Hur är Aquarius som är sysseln? Det är bra ju. Du har igång 12 hästar, ser du som går där. Det kan bli mycket. Det gamla bakdörrsindian. Lucy wants a squeezy dog. Björn wants a floating device. Sådär ja! Du har en minut på dig! Martin, kom hit!
Herre! Nej, fin! Riktigt fin den här. Oh, här var det typen jag trodde. Fan, det var en riktigt jävla sten som stack upp. Men bara håll upp honom om du kan. Hej, hej, hej! Ta ut den i påsen. Spett. Det är så jävla. Jag tar spett. Jag har rätt den. Show it to the crowd. Hej, hej, hej! Hej! Där är jag. Martin, på tågen. Jag får syna lite. Nu. Nej. Thank you, Ronnie. Så jävla nöjd när man var där. Vem du var fin. Nej, en beauty of a fish. Men det är ju horan att det fiskar över 10 vak. Och sen när jag streamar hemflugan. Dock. Inte mycket skill där. Ja, ja. Tackar för den här gången. Jag ska gå och byta batterien här också. Vi har lördag morgon. Det är en bakfest av Guds nåde. Jag är lite skakig. Jag sitter med Ronny på. Försöker vi hitta Jonssons fluga här. Det går inte bäst. Vi zoomar ut lite. Vattnet. Oj, vaka fint där ute. Ja. Ska vi se. Jag håller zoomen på det. Ser vi om du kan lägga flugan. Oj, här blir skakigt. Jag byter position. Inte den med aj, aj, aj. Och där blev det vide istället för fin här. Jag får det igen. Går det att spola tillbaka så inte blir av med band. Snabbt mothugg och det är fast i. Hur känns det? Va? Gluff vad fint det. Thank you.
Det var ju ganska fin här. This concludes today's session. Har just krokat en fin här på torrfluga. Några hundra meter nedanför the campsite. Vi ser om vi kan hitta den ute på vattnet här. Där är en plumpa. En fin fisk som rusar ut. Vi går tillbaka lite grann och tar en stilstudie. Drill, drill, drill. Har du något att säga till kameran, Martin? Och det hör inte till vanligheten att det tjuter på det sättet. Gratulerar Rosén.